Okej, men vi börjar, så välkomna till spelkväll. Idag hade vi tänkt att köra Super Mario Kart 64. Det heter inte Super Mario Kart. Nej, det heter Mario Kart 64. Idag har vi med oss nykomlingen Niklas Nyman här. Min bror och min kusin och min flickvän. Så ja, hela släkten med oss här. Så. Hela släkten, familjeträffar. Och vi tänkte köra, som jag sa, Mario Kart 64. Vi kör på ett original Nintendo, så att Nintendo 64. Så det är därför det är jättedålig bild, så ursäkta redan för det. Ha en liten skärm. Ja, det är så liten bild det är. Så jag kommer antagligen dra upp webcamen lite mer eller någonting sådär. Så att det blir lite mindre i alla fall. Men i alla fall, förutom det så kör vi igång. Så. Welcome to Mario Kart. Nintendo. Start, alla var spammar start. Hur många är vi då? Vi är fyra, tror jag. 150, va? Ja. Nu kör vi, va? Ja. Jävligt snabba grejer. Ja. Jag ska få Super Mario. Nya kan man välja många som helst. Eller vem är jag? Vem är jag? Vänta. Peter Luigi. Eller vem är Toad? Luigi. Jag vill ha Toad. Okej, jag är två. Så jag kommer vara högst upp till höger, det vill jag inte vara. Jag vet inte vilken jag är, eller? Du är tre, va? Nej, jag är tre. Min tur. Jag är ettan, va? Jaha, du tog den kontrollen. Ja. Okej, vem är ettan? Gå iväg. Jag vill ha Yoshi. Ja, jag försöker gå dit. Min kontroll pajar. Nu blir jag högst upp till höger igen. Pajar in? Nej, men alltså, så här, ja, men nu är det ju bara den lilla då. Det är jättejobbigt för mig att dra oss in. Det kanske vi borde säga också, att de olika Nintendo 64-kontrollerna, de är olika bra. Ja, jag har den sämsta kontrollen här, som liksom joysticken är så här. Ja. Så om du vinner ska du få mer cred. Så om jag vinner ska jag få mer cred, och du är mycket bättre än oss. Ska vi köra alla kupper? Ska vi köra vi kör alla. Det tar en kvart eller någonting att köra en, så kör upp. Hopp. Eller hur var det man körde nu? 72. Ja, fett. Gasa. Jag är etta, jag vinner ingenting. Direkt. Fan vad liten den är. Det jobbiga är att även om vi skulle köra på rektorn, inget. Vi skulle inte sett mer. Fan, pricka någon grönska. Det var jag som prickade i grönska. Är det ingen musik på den här banan? Ja, varför ingen musik? Jag brukar aldrig vara musik. Jo, det brukar ju vara musik. Vad fan, jag missar allt det där. Aj, losers. Men nej, du skojar mig. Alltså det är sämst att sladda i det här spelet. Det är verkligen inte meningen att göra det. Jo, det är meningen. Jag sladdar mycket bättre än vad jag kör vanligtvis. Vad fan? Vi dör varandra liksom samtidigt. Du åkte in i min rör. Ja, jag åkte in i din och jag sköt ett skal på dig. Så det var... Vad fan? Alltså, jag kan knappt se vem som är där framme liksom. Nej, jag har svårt att se också. Jag tror det var det, för det är gult. Vänta, hur kan Toad vara etta? Han är grym. Ah! Det är precis att säga, hur kunde du träffa mig med sånt? Men sen kan jag på att det är målsöken. Jag hatar de här bomberna som är i vägen. Jag har ganska säkert kort. Nej! Nu kan inte dö. Var det säkert kort, Niklas? Ja, kommer du förbi mig så skjuter jag ner det, va? Förbi mig så skjuter jag ner också. Ah, okay. Jag lovar, skjuter ner, Marcus. Jag fick exakt skad. Ja, men skojar du? Ja, men är du gud? Blixten suger ju. Vadå, den är ju. Ja, men det suger på den som får blixten på sig. Vem är det som etta? Ja. Jag sitter med tre skalor, va? Det som jag har skal, ingen kan komma åt dig. Det är fegefan. Ja, vänta. Jag nästan ska bromsa in lite så jag skjuter ner det. Fegefan. Jag är etta nu. Nej! Asså. Ja, just det, man kan få fem skador här. I de nya får man bara tre. Är sista loppet? Ja. Körde precis en äkta bomb in i väggen. Jag tog röda. Nej, skjut en till. Kujon! 2-11. Ja, du skojar. Jag sköt en äkta bomb in i väggen. Jag trodde inte att det gick. Ja, men den åker ju så, sen bara, den åker ut ett tag. Ja, det är precis som i Worms, den åker ut. Tryckte på retry. What? Du retry? Ja, vad fan, du kommer ju aldrig etta. Ja, jag etta, jag kommer vidare. Fan, jag fick ett. Nej, man ska ta sig. Vadå retry? Vad ska man annars trycka på? Vem var det som hade en bomb? Ligger det bomben på vägen, eller va? Nej, eller jo, det ligger på bomben på vägen. Hatar alla bomberna.
Men det är bra, alltså då har jag chansen att blätta igen. Eller blätta... Blätta på. Inte igen, för jag blev inte ett över. Vad fan? Bombgräver. Vad var det som tog in i mig? Ja, men jag tog ju precis blick. Åh, jag med! Så vi inte alla är små. Vi tog det exakt samtidigt då. Värdelös, då var det ingen skillnad jag har. Men va? Kan man få saker på sig även fast man har skal? Ja. Men vad fan, vilken skal! Jag får gå ut här. Men vad fan? Vi bara bombar varandra. Oj. Nej! Han har fått hela tiden. Men vad fan, ni är overpower. Ja men... Okej då, okej. Ja, oh, står det precis framför mig. Men alltså, en grön skal på sig. En bomb också! Så här, efter den första ettan har åkt förbi bomben, då borde den försvinna, tycker jag. Ja. För att det borde bara vara ettan som borde kunna dras ner av bomber. Jag har inte ätit längst helst nu. Har du slutat med etta bomb? Ja, kanske. Ja. Det kanske jag satt i väg. Vad fan? Vad är den då? Jag känner inte. Ja, nu har jag den. Ja, det är fan, gena min skal allting. Men vad fan? Jag hatar den blixten. Okej. Vad fan? Det enda du får, eller? Ja, jag var inte tvungen att ha nu. Jag kommer att bli en i alla fall. Fan, jag har tre! Fan, vad har du? Jag kunde inte, för jag var i... Kan man inte göra det när du är baby? Man kan inte använda någonting om man har blixten. Man kan inte slänga någonting då. Kan man det? Nej. Ha. Jag spammar den där knappen varje gång. Course change. För det. Course change. Ja. Mark, syns inte du vann. Men då har vi inte kört Grand Prix. Det är grejen, va? Ja, men kör vi inte Grand Prix? Nej, för du får välja bana. Jag undrar det, för jag tror... Det är inte kuppen. Gå tillbaka då. Men kan man köra kupp då i så fall? Jag tror man kan. Går det med fyra player? Jag är inte säker. Jag tror inte det. Nej, det går bara versus. Det går inte på fyra player. Ja, då kör vi vår egen cup då. Men vi kör så här, den som vinner väljer banan typ. Ja, det kan vi göra. Men ska vi inte bara köra igenom alla banor? Okej, vilken vinst ska vi räkna? Ska vi räkna första vinsten eller andra? Jag har redan vunnit, så jag väljer banan, eller? Ja, men jag vet första att du vinsten. Vann inte första gången. Jo, jag vann båda gången. Jo, vann du båda gången? Ja. Jaha, okej, men då är det... Ja, välj. Då är det inte för... Då väljer jag alla fall. Ta bra nu då. Ta någon bra... Jag gillar en bil när man kör på gatan. Spökbanan hatar jag mest. Ja, spökbanan, fan. Den med bilvägen. Den hatar jag också. Jag gillar Calamari Desert. Ja, den är också kul. Moon Farm. Inte jag. Nej, det var inte jag. En typ av du som kanske råkar slå på den. Jag tar... Eller gillar typ den här. Ja, den är nice. Den är nice. Ja, just vad den du sa. Ja. Nej, inte den här! Min otursbana. Ja, jag vet inte! Fuck off. Hatar de bomberna? Jag skulle åkt in i den och inte du åkt in i den. Tror jag. Wow, jag skulle åkt in i den om någon skulle ha åkt. Ja, typ laggar. Ja, det är laggar. Så hela utan lagg. Fan vad det laggar. Åk inte på mig! Platt i jävel. Jag körde igenom en bomb. Ja, man typ gör det bland annat också. Åh, så fint, satte på den precis efter. Åh, ja, nu kan jag åka igenom hela desert. Ja, vad fan. Yeah! Åh, så hade du klart. Fan! Oh, yeah! Ja, men jag tog in en bomb så jävla drivligt, så det är fyra och grejer. Okej, jag får la blixt nu. Fan! Ha! Vem är Vario? Nej! Jag är Vario. Ja. Fan får... Fan, man kan inte använda den. Vem är det som får blixt hela tiden? Jag har fyra och fyra så blixt. Uff. Man får blixten när man är så långt fram. Ja, man kan inte få blixten när som helst. Jag tre... Det är bara att lagga. Ja, svårt att fan. Se. Fan! Haha.
Fan vad det bananskal så jag. Uff, jag åkte igenom en bomb du. Jag åkte också igenom en bomb. Fan. Du jävlar. Kommer få det var. Aktivera oss. Ja, jag vet så hur lång tid som helst. Ja. Jag känner getta. Jag. Jag får en etta bomb på den. Såklart. Fan, ta det. Vet jag. Jag skickar en etta bomb nu så. Skicka en etta bomb till? Ja. Men vad fan tar jag? Tågjävel! Ja, men eftersom du fick tågjävel på dig så skulle du ligga fortfarande. Ja, du gjorde ingenting. Etta. Ta tåget på dig. Fan. Men vad fan? Du kan ta tåg överallt. Alltså fick jag din jävla grej. Jag ska ta de röda men skalen. Men vad du ska göra de röda skalen? Följer de inte vägen eller någonting? Nej, de åker bara rakt på. Rakt på? Ja. Men det är de röda som... Man måste som, de gröna då? Vad är det med dem? De är bara rakt framför dig liksom. Ja. Men vill jag, om, går båda bara rakt fram? Nej men alltså de röda åker rakt på den närmaste gubbe. Ja men nej alltså du fick in att den åkte ju bara av. Ja men de måste vara till nära framför dig liksom. Ja jag fick inte köra klart. Det var roligt, man fick såhär poäng som man får med två spelare. Jag är inte skitsur, det var det jag... Ja men din gubbe var såhär skitsur. Ja jag bara va? det var jag som mamma. Ja. Då ska vi fan köra... Men sluta klicka någon. Jag tycker det. Vad ser du? Det var inte jag förut, det var inte jag. Det var inte det var jag hela tiden, varför gör du också det? Men sluta! Du bara... Ta Wario Stadium. Nu klickar jag in fel, va? Vad som Wario Stadium är idag. Hörs mycket så fan. Yeah! Vad fan, jävla vad kaos du åker! Emily bara... Vad hoppar? Fick du ingen av för det? Vad fan, hur kan jag... Va? Kör in i mig. Alltså är du bara så här feta och bara så... Ja. Krockan. Aj, nej! Ofta jag blev trea var det. Ja, det är trea som får svag mer stryk. Ja, men vad fan! Ofta jag får två skal på mig. Så stryk. Marcus, räknas det som fört som... Räknas som... Räknas det som fort du kör. Räknas det som fusk om man kör via glitches och så genvägar? Ja. Fan! Gjorde du det? Nej, men jag tänkte... Skulle du klara den glitchen? Ja, det vet vi inte. Det får vi se. Kan den här grymma glitchen vid isbanan? Ja, så man typ. Den kan alla. Ska vi köra? Den kan alla glitches. Fan, Evelyn. Fan, skjuter jag rörskap precis efter. Då fick jag det själv. Vad blir det här då? Du är inte klar, alltså, jag, ja, jag vet. Jag såg det så jävla kul. Vad fan, skjuter du på? Slipp oss. Och så tar du min... Oh my god. Det är irriterande också att jag inte får komma tillbaka. Jag måste bli av med den här skiten nu. Du kom bara upp för mig så grymt såhär, jag blev etta och så bara sköt ut själv i mig precis innan. Så ser jävla gul ut. Nej! Aj! Haha, så blev jag etta för det. Jag visste inte ens att det gick att göra. Ja, visste mer än väl. Vad du vet. Well, there's nothing wrong with that. Ja, Micke tar igen nu. Fan! Gillar du mina skal? Eller mina... Mina bananskal. Ja, vad skal och annat var roligt. Fan vad jag åker. Jag gillar du mina skal? Bara, ja, det är bananskal. Vad annars för skal? Vanliga skal, just det, gröna just det, just det, och... Ja, just det. Det var finns inget, ju det var inget, i skal, det var man! Jag tänkte så här. Jag vet inte vad jag säger. Jag tänkte såhär, fular och mig. Jag tänkte, vad fan, det är bara... Jag såg det exakt emellan. Ja, jag med. Ja, det är bra. Du skjuter ut på mig.
Nej, det betyder att du inte skyller mig. Nej, du hade tre sådana. Okej, det var fusk att ta glitchen, va? Ja, man fan, man måste backa typ. Jag med, är man backar? Är man backar? Backar man? Man trycker bak och på B. Fan. Det var fan! Hur blev jag en sån? Ingen körde yes! Jag körde på mig, var båda två! Det fick jag igen. Jag hoppas. Hur är det möjligt? Ja, Max, fan, det var ju ett av tvåan. Du var bästa på marknaden! Hej, vad fan! Jag är super. Ja, det är till där kvar. Fan, vilken super... super jag ska vara inne i låten. Jag dör av allting! Alltså, Mario är verkligen sämst av tjugonen på jorden. Jag är ju fucking rolig, jag är ju fucking... Jag, liksom. Han bara, ja, jag har bra acceleration och jag har bra så här, grip och grejer, men jag dör av allt. Läs. Jag missar allting. Fan, jag har lagt en as med balans. Det är jag. Oh, jag precis vågade nu igenom det. Jag missar alla när balans skulle lagt ut. Jag såg att jag på ett enda slag på vägen sen. Det var det jag håller ju då. Jag vet inte vad han slår till. Jag åkte med. Oh, jag åkte exakt mellan allting. Jag åkte mellan de tre senaste. Jag suger på det. Det enda vi gör är bara så här gaser förbi varandra och svängar liksom. Ja, det var vi bredvid varandra hela tiden. Ja, vad är alla andra? Du fick syrfart men du låg bredvid mig. Ja, vi kan åka mellan! Jag körde ju på det, eller vad heter det? Jag körde på dig så jag fastnade och sen fick jag syrfart och då tog jag igen det. Ja, okej. Okay. Jag får en fucking etta med honom. Jag åkte, ja, jag sköt in en vägg. Sköt du in den i väggen? Oh my god! Du har en etta och sköt in den i väggen. Och så åkte jag mellan igen. Fan vad jag suger på den här. Och så kom fucking Evelyn inte. Och så kom jag runt skalning. Åh, äntligen. Jag vill i alla fall inte sist. Den sista liksom drive of shame. Det finns ingenting man kan göra. Eller att vi kraschade bara två. Så var vi tvungna backa så här. Och så bara det kom blick så här. Så var vi tvungna sitta kvar igen. Och så kom Nicke körde på oss. Vi smalade. Okay. Jag såg att du backade så här. Så jag bara svängde och körde på. Nu får jag välja. Jag vill välja Rainbow Road. Men va? What the fuck? Okej. Okay. Men jag vill välja Rainbow Road. Men jag vill spara den till sist typ. Nej, den slutade alldeles. Det var tvn som är fucked up. Vi sparar vid Rainbow Road till sist. För det är så jävla lång. Ta den. Alltså, det behövs inte. Vi kör 150 cc, det är inte så jävla lång faktiskt. Okej. Okay. Jag tycker att den var så kul. Den är bäst. Fast nu har de ju ingen musik också. Oj, woho! Oh shit. Och jag inne. Nej, inte du. Du är så här, så tjock så att jag kan åka in där och död. Oj, så nu är du både så här ätande gubbar va? Och... Ja, det är allt möjligt. Den här banan laggar ovanligt lite bara för att det är så här. Det är ingen terräng. Ja. Aj! Ut! Nej, jag vill inte sluta! Du var lättare än sekunden du... En halv ja, du var etta när den skickades. Fan, jag har gått in allting. Det var sista sekunden. Och det är nu att du gör. Åkte du ut också? Yes. Ja. Jag är nog inte sist. Nej, jag är sist. Oh, shit. Ja, okej, nu är du sist. Nu är jag sist. Jag bara såg en jävla svamp. Jag tänkte bara, nu ska jag levla upp. Ah, det är okej, det var Nick. Alltså, när de åker ut så åker man ut liksom i 100 år. Oh! Okej, dokej. Ja, man åker ut i 100 år. Du suga på dig. Tror du på mig? Nej, jag missade dig. Oh! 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 Oh, det här är... Jag kommer ingenstans. Ja, du har här också syppar. Ja, du är bakom mig och fick samma. Fan. Vad fan? Vad dör jag? Jag fick ingenting i den här... ingenting? De här blårna. Varför jag fick blixten precis när jag tog den? Va? Har du märkt att när man ligger längst bak så får man bara såna grejer för att komma ikapp? Ja. Typ såhär superfart och såna grejer. Och jag landade nästa bana. Nej. Nästa. Fan, den här rörelskan ser. Oh shit, vad jag flög av den. Jag hatar den här vägen, för den måste man sikta in sig rätt. För annars råkar man åka ut själv.
Amen. Oj. Men ofta, ofta är spöket inte funkar som liksom stjärnan typ. Ja, och ut igen. Alltså spöket, du tar det någon annans grej, så du får vänta med tills någon har fått det. Som... Va, nej? Jo. Jo. Är det? Jag aldrig vet vad spöket är någonting. Vad säger alltså, du nej då? Men jag bara trodde att spöket bara gör det osynligt typ. Ja, det gör den ju också. Men vad gör spöket då? Den snor en annan sida. Ja, så ni inte får den också, eller får ni den också? Alltså om du ser att vi har någonting som du vill ha, så sätt på spöket så får du den. Ja, men vem får jag då? Du får, ja det är ju random vilket du får, men det oftast är det bara en som har. Så. Ja, okej. Okay. Då vet jag det till nästa gång. Fan, så längdar den framåt. Ja, men vad fan! Oj. Jag ser Donkey Kong där bara hånar mig i bakgrunden liksom. Som om han gjort bättre liksom. Gjort bättre. Fan, vi har ju grym på att åka igenom lådorna utan att få något. Ja, men det är ju inget bra att alla... Nej, men jag är grym på det. Ja, fan vad grym jag är på att inte få ett jobb. Fan vad grym jag är på att få IG. Men fan. Jag var stjärn hela tiden. Ja, tre gröna skal. Synd att jag var 100 år ifrån alla. Ligger också långt efter. Ja. Ännu längre efter nu. Kan man hoppa över bomber, det kan man. Om man är grym på det. Ja, det kan man säkert. Ja, det tror jag man kan. Det här är livsfarligt. Oj, skjuter mig. Ja, där fick jag. Alltså, jag är typ mästare på att pricka bomberna och de här klotarna som åker runt. Ett av dem. Ni vet, det är en sjuka skal bakåt också. Ja. Bara grönt skal. Ja. Jag menar, Nicky var ju typ lite skjuta sig själv i huvudet och sånt som är för. Vad fan! Alltså! Ja, men min stjärna! Jag vill ha min stjärna! Jag kör liten! Ja, yeah, det är god musik när man har... Och så åker jag in i en sån. Fucking... Och så åker hon före mig. Men fan! Dö. Hela tiden. Ja, men vad fan, gjorde ingen skillnad. De två är såhär jättelångt fram. Men varför åker jag in i allting? Jag sköt såna här skal när man har tre stycken grön skal bakåt, för att jag sladdade på ett bananskal under tiden och så var jag baklänges när jag sköt. Vi dog av samma. Men du åkte in med något här. Vad är du? Du sa bara precis bredvid så att jag dog, eller så du dog igen. Yeah! Fan. Jag har typ ingen battle eller någonting. Nej, alltså det är så långt så man hinner, ni hinner komma så långt ifrån innan man... Och så är det så mycket svängar, man kan inte använda så här röda skal alls. Nej, mycket. Den här banan är rätt svår att få mig kapp faktiskt, för den är så jävla lång typ. Nej, den använder du inte vet. Jag har inte en chans. Yeah. Ja, men vad? Marcus kommer tre gånger. Ja, jag är sämst. Får jag välja igen då? Ja. Ja! Är det samma? Den här är lite jobbig. Ja, lite jobbig. Ah, fick ingen. När ska man trycka? Det är precis innan. Nej, jag körde av! Första svängen. Varför kastade jag iväg den? Det var bara... De startade mig precis bakom en bomb. Oj. Oj. Fast bomberna, finns de bara när man kör 3 och 4 player? Ja, det vet man. De finns inte när man kör liksom... Nej, men det är för att kompensera andra... Andra spelare? Ja. Okej. Okay. Alltså åker jag ut. Ja, jag åker också ut, fan. Nej, just kommer de med något jävla treskalsjävel. Treskalsjävel. Nej, jag kör av hela tiden. Nej, det ska nog vara två stycken stjärnor i varandra. Alltså.
men vad fan, så jävla apor som kastar kokosnötter. Nej, detta boll som skjuter ut med helvete. Hur ska jag gå? Här ute kan jag inte göra någonting. Tyvärr att du tog min plats, för jag var etta. Vad fan. Vad åker jag nu? Jävlar. Vad fan. Om någon snubblar ut i vattnet nu så kommer det finnas så här. Åh, tack, du räddade mig. Ofta! Vad fan! Exakt, du sa det. Jag skulle åkt ut. Ja, vad fan, det var inte bra. Ja, vad fan, det kan inte... Kom igen. Nej! Åh, shit. Vad fan gör jag? Det var ett av tre utanför banan. Usch. Jag fan har lagt 1000 bananskador och bomber innan hoppet. Holy shit, vad nära den där var bara truffa mig. Nej, jag hamnat i en infinite loop av att jag inte kommer komma härifrån nu. I en infinite loop av att jag inte kommer komma härifrån. Nej, men jag säger, jag har kört utanför vägen. Men... de kastar kokosnötter på mig som kastar mig in på vägen. Alltså in på utanför vägen delen. Jag kan liksom inte komma till, eller kunde inte komma till vägen. Nu kunde jag ju. Akta på bron nu. Jag har lagt lite en surprise där. Ja, men jag har stjärna. Jag kommer in i bron. Vänta, har ni redan kommit till mål? Vad fan? Men vad fan? Ja, långt efter jag, ni. Jag körde av vägen. Ja, men ja, alltså... Ja, vi var fan asnöjt efter. Jag var som en backa för att kunna ens komma upp här. Kolla hur jag mellar dem mellan alla personer. Ser du hur mycket du kommer i kapp med nu, Yoshi? Det där gick inte bra. Jag kommer skapa någonting. Oh. Typ. Ja, men det man såg i första rubben att... Men du kan chocka eller någonting, eller hur? Vad, jag har aldrig hört Yoshi säga så här. Men vad nu, det var... Yoshi. I'm depressed. Yoshi. Jag undrar vilken bara Yoshi. Vi ser han som gör Yoshi-rösten. Här. My god. Jag tror du sa att du gillar bilbana. Ja, jag tar den nu efter jag har vunnit här. Och sa du det? Jag är också en bilbana. Självsäker. Den här vet jag inte så den går. Jag har inte kört den här på länge alltså. Aj, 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 aj. Nej, jag kör om vägen också. Fint. Aj, jättebra. Jag hör bara Vario säger man till. Aj, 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 aj. Det är så tråkigt, man äter, då får man bara bananen. Ja. Och typ gröna skal. Men det är det man behöver som äta. Det är rätt åt dig som äta. Jag åker in till slottet, tar lite paus, så kan ni komma ikapp mig. Jag har kört utanför vägen, jag kommer inte komma upp på den igen. Nej, jag skulle precis köra så här långt det. Utanför vägen. Ja, jag tog och kom en liten surprise här. Nu är du körd. Ja, fan, vad är också jag just nu? Är jag? Ja, eller är du körd? Fan, Latte. Du ligger bak. Ja, det är en sväng, jag hatar det den morgonen. Jag fick en banan som etta. Konstigt. Vad ska du göra med den? Det bästa man kan få är 5 sväng fram den. Varför slänger man ens ut bananer? Då tänker man hungrig på vägen. Det är bananskal. Man är inte hungrig på bananskal. Alltså, du ser ju att det är en hel banan liksom. Alltså, du äter ju bananen, men sen så slänger du ut bananskalet. Jag vet inte ens vart man ska åka här. Var går banan någonstans? Hur kan du få hit? Vart är du? Jag har sett där du är. Du är på ett helt annat ställe där man ska vara. Jag vet inte. Du går ju runt slottet. Jag vet inte ens hur jag hamnade där. Du körde ut det. Ja, varför tog jag den nu? Någonting är iväg. Okej. Okay. Den var ju jättesvår. Var det någon som hoppade nu? Vad fan? Oh, men! Varför körde du in i mig? Det var exakt i din linje. Fast nu är vi stora. Ja, du är stor. Ja, det är sant.
Det är fast det är alla andra också. Fan, jag kör precis förbi dig igen nu. Men lägg av! Långt ifrån er effektdrift. Hej Niklas! Hallå. Ni är inne på varv 3, inne på varv 2. Och så kör någon ner mig i vattnet, det är jättebra. Hade det varit varv rekord 8 hade jag fortfarande haft en chans att vinna dock. Fan. Fick du sikten att vara med eller? Du, men den är inte du! Fan! Gröna skal, kom igen. Jag tar chans. Fan! Oh, yeah. Så jävla där! Jag sa att du skulle rinna nu. Jag var fortfarande varv 2. Jag hade ingen aning om hur man ska köra där. Terrorvana var det. Var det någon som fes? Nej. Det var bom. Nu kommer du väl. Ja, jag tror jag måste nog göra det. Det är flera mål jag vill spela, men jag tror att jag tar det. Och du är ju Toad också, du måste köra in. Nej, jag vet inte, jag kommer jäga sönder och sådana här. Alltså, varför du drar i din egna bana liksom. Ja, jag tänker inte på. När ska man ta sig på vart, jag vet inte. Nu får du lära dig. Men, du får lära dig. Jag testar ju det alltså. Ja, men, jag får väl alltid på mig själv. Han skjuter den bak då. Jag glömde det, jag tryckte för att få fram ett svar. Nej, det är du! Evelyn! Du ska alltid slå ner mig med bara kroppsmassa. Du tog alla utom en. Boom. Oh shit, vad nära. Du ska bara stå ner med din kroppsmassa. Sköt ni mig utanför banan? Vad ja. Duktigt. Var det ettan? Ja. Vad är ni? Jag har ett rött skal till någon. Jag är upptagen att vara ett, alltså call me when I'm home. Call me when I'm home. Det är omöjligt att köra igenom. Fan, det är två lastbilar precis bredvid varandra. Nej, inte en sån. Etta bomb. Kan inte de bara få en etta bomb? Och en etta bomb också. Och ja, men vad fan! Första dagen i livet! Ta den, kokjävel! Du visar mig. Jag är. Fan! Jag kanske aldrig blir etta. Men jag kan försöka det. Har du gjort ner vad? Ja, fan! Ja, oh, det var så skönt med rätt skott. I'ma get you! Ja. Oh. Oh, shit. Woo. Är det ett spöke nu? Leker du spöke nu också? Nu är det lika spöke. Han är ett grönt skal där framme, eller? Det är Yoshi. Jag tror jag var ett grönt skal. Vad ser så dåligt. Fan, alla tar han. Han ser ut som ett grönt skal. Ah, du missar va? Alla bakom dig. Ja. Hur fan ska jag se? Yes! Jag är så jävla långt ifrån er. Ah. Ah, men så står det ett skal och väntar på mig. Det stod still. Stod still? Ja, det stod still och väntade på mig liksom. Nej, jag åker in i... Oh my god. Shit. Alltså, åker det på en bil när jag står still? Fan. Det ligger typ sist. Fan. Jag körde ett etta bomb rakt in i väggen. Fan, det skulle varit så jävla bra nu. Man. Ah, nej.
det som skjuter? Alltså. Det var jag. Bananer. Jag låg etta typ hur länge som helst. Och sen... Ja, två eller va? Jag tänkte bananskal typ. Jag lägger in en bil. Och så när jag landade så kom bilen bara köra om igen. Bara. Det är så jobbigt om man stannar så kan det komma typ hur många bilar som helst. Bara ja. Kör med dig. Fan hela här fan. Ska jag välja igen? Det blir jobbigt att välja. Vi väljer åt dig då. Nej, det är lugnt. Vilken är deras... Vilken är det? Det är Raceway. Det är det här med det sådär rör som åker igenom liksom. Stora röven och grejen. Röret. Jag hörde lite fel. Nej. Oh, jag glömde. Ingen fick. Jag är alltid sist skulle. Såklart. Det kliar i mitt ansikte. Du kan klia nu. Jag kliade. Nu brusar det säkert jättemycket i mikrofonen. Det finns ingen tid. There's no time. Tvåa. Kom här så. Jag bara haha, nu ska jag lägga ut en banan. Och så åka på en banan som har rannat ut. Som du lagt ut. Nej, så jag nu. Ja men hallå sir. Jag tar med sig skal till banan. Vi skulle bara racea som kompisar. Det där var inte utanför banan. Oh shit. Yeah! Jag körde ju med sönderskal. Var det någon som körde med en bananskal där? Ja, jag körde med, jag vet inte, stjärnan. Så de försvann. Yeah! Det är en bra taktik tror jag det där. Det var så här, jag skulle lägga ut en så här klöse med bananskal. Och så snubblade jag på ett bananskal så att när jag la ut dem så så här första random la de sig ut på banan. Alltså det där är inte utanför banan, herregud. Varför kör de så? Jag kör utanför banan. Värsta flyten nu. Gick det precis ur mig? Jag fick bara så här jävla... svampar och så bara genom hela loppet. Jag tror att det sista jag genade genom gräsmattan, men jag kom inte före dig. Jag tänkte att du åker så kommer jag bara. Jag typ genade mig allting. Är det Andreas? Ja, jag orkar inte välja all tiden. Ja, men du har inte valt en gång. Jag valt två gånger. Jag vann tre gånger. Eller, nej, jag har valt två gånger. Eller en gång med det. Vad snackar jag om? Ja, vad fan snackar Nej! Jag gillar det. Nej, jag gillar också. Oh, yeah! Vi är alla tre! Oh, jag åkte ner i vattnet. Ja, men vad är det bara två? Jag är så lätta då. Precis på en bomb! Oh! Nej, de la mig precis på en bomb! Ofta! Fan! Jag åkte ner i vattnet igen. Marcus, var bara för att du var där som de bara, jag kan inte sätta dig där för att det är någon där. Jaha. Hatar dig för alltid. Det är mer som jag vill skiljas! Jag med. Va? Vänta, va? Jag vet inte hur du ser honom. Akta på dig, din jävla pelare. Ja, men vad för jävla kaninjävel? Jag menar pingvinjävel. Pingvin. Pingvin. Vad jag sa, du hoppar över hela kanten alltså. Det syns jag bra. Och så klarar kommer 90 för dig sen. Ja, jag är etta. Ja, du får en bomb efter dig. Alltså, det här, jag för mig, jag var någorlunda okej med den här banan, men det här är, nej, nej. Varför kommer inte detta var man inne? Jag har ju också fan förbi mig. Alltså, hur mycket bananskal som helst. Ja, men du, ligger jag asmycket för eller ser jag fel? Du ligger så jävla mycket för dig. Du ligger så mycket för dig. Jag har lite på en hel varv. Du måste få sätta dem. Ja, men, hoppkina. Han kommer varva oss. Oj, till mig ingenting. Jag trodde jag, liksom... Alltså jag krockade ungen, det är två år. Jag trodde jag var 100 år alltså bakom, men jag var egentligen vid alla förrän jag nu gjorde detta som gjorde att jag la mig 100 år. Få lite detta, var hon bra, så är det. Hej, Evelyn. Nu är hon inte där. Alltså jag vet inte vad som har hänt, jag har blivit jättedålig. Ja, jag säger det också, jag är den här barnen i alla fall. Jag är liksom...
Det är 1000 bananskal. Men det är mina bananskal. Ja, men det är så jävla mycket bananskal överallt. Jag testar åka den här gången så vi ser det nu. Åh, helvete! Vad fan gör jag? What the fuck, det går inte komma förbi där. Man måste snälla. Ja, så åker jag ner. Och pingviner överallt också. Det är så här bananskal lika med pingviner. Ja, ge mig boost. Jag kör vägen hela tiden. Är det fyra en sekund? Ja, typ. Nästan varvat varig. Varför valde du den här jävla banan? Fred May, vad dumt val. Bra vunnit. Bra etta! Han kom ju till sist direkt. Nej, jag vet inte. Jag talar åt sticker. Ska vi dra? Bra. Fan vad jag ser. Fin allting typ. Och det är två. Åh, oh, nej! Men det var så jag missade alla balanskal. Och så kom oj. Yes, ändå. Du ska ju kunna åka vid mig där. Och så ska ni ha hål. Ja, det var gött. Fan vad jag sög på dem. Det var utlösning. Nej, jag måste säga att du sög den här matchen. Du måste alltså, step up your game liksom, för att det här var inte bra. Jag ska varva i två gånger. Ja, det är det som vi längtar efter. Vi längtar efter. Vem är det som pillar? Det som pillar, jag kommer inte ha något jobb i banan om det är så. Alltså pillar. Det som pillar. Nej! Nej men vad fan! Det säger ju så alla var nu. Nej men just den här och den jävla spökbanan. Nej. Fan. Nej okej. Okay, oh shit, eld! Jag går alltid in i den första bomben. Man ska ta tag i elden. Har jag lärt mig. Nej vad fan! Nu har lagt en bomb. Man ska ta tag i sitt liv. Ja, en bomb. Ja, vi borde ta tag i våra liv och göra någonting vettigt. Vi stänger ner spelet och drar ifrån. Ja, men vad? Och så kom du igenom där och så kom inte jag igenom. Hur dåligt kan det gå? Och nu kan man inte se. Vad är det som händer? Vad är det jag? Reverse! Nej, jag drar ut! Alltså, vad fan är det för jävla tv då, Marcus? Jag tror inte det är tv, jag tror det är inspelningsgrejer. Du måste typ lägga in så effekter så man fattar vad som händer. Ja, det borde jag göra. Vad fan? Alltså, det gjorde allt. Jag vet inte ens vad... Nej, jag är out of sync med... Nej, jag vet inte fan vad det är. Jag är out of sync med... Men vad fan? Värsta som hände mig. Den kunde man inte köra. Ja. Hoppas jag klarar 11 in hit bort med här. Ja! Gött. Åh, där är någon. Det var det ju, tror jag. Är du efter mig? Är det du där framme? Jag är glad, jag är alltid där fram. Ska man inte köra? Så kunde mig vara två. Men hur kan du inte vara fram? Nej, jag snubblar också. Aha. Och det rakt in i bomben också. Vad håller jag på med? Kom igen, Evelin, kom inte sist! På anfall. Nej! Röda anfall. Du också! Jag vet inte vad det står fortfarande att jag är fyra dock. Ja, då släppte dig framför mig och du körde ner på exakt samma ställe. Nej, såhär just my luck liksom. Just my luck. Nej, då kan jag skjuta min grej. Var det du som fick den? Ja, men va fan! Okej, Nicke borde ligga så jäkla etta nu. Fast jag ligger så jäkla tvåa. Fan, jag måste ta några grejer. Jag är liksom jävla sist. Jag ligger så jäkla bra. Hoppsa. Nej, jag är inte där igen. Men fuck you. Jag har ingen annan att skjuta på ingen linje. Skjut inte bara. Jag har ingen att skjuta på heller. Varför då mål? Ja, vadå mål? Ska vi göra så här... Att Nicky inte får med? Ja, exakt. Jag kan köra med vänster. Nej, men jag tänkte att vi kunde köra Grand Prix, så kör vi två mot två, så kör vi de första två. Marcus, Nej, vi kör battle. Grand Prix.
Vi kör bara Grand Prix eller vad det Vi kör bara kan vi med ballonger och skit, det är så kul. Nej men jag tänkte om vi kör Grand Prix och så kör man två först och sen två och de som vinner av de två försöker. Ja, vi gör en turnering. Ja, vi gör en liten turnering. Eller kör vi ballongspelet? Ja, det kan vi också. Det är så kul. Du tyckte inte det var kul igår? Ja, alltså jag tycker inte det är så kul, men vi kan fortfarande köra. Toad, du säger 1-5 gånger. 1-3 gånger. Oj. Jag har bara kommit på pallplats 3 gånger. Så vi kör battle först? Ja. Okej. Är det med ballongerna va? Eller? Ja. Då kör vi den här grön-vita banan. För den är den roligaste av dem, Elma. Vilken är det? Det är, vänta, ska vi se. Den. Ja, den är rolig. Jag tycker den Blockfort är rolig. Men den är, jag tycker Skyscraper är så rolig. Den är rätt okej också. Ja, den är fast den men vi kör double deck, ja. Den är nice. Okej, chicken race allihopa. Eller det blir ju ett mål. Vad ska man göra? Vad ska jag köra? Man ska skjuta mat 3 ballonger om man blir prickat 3 ballonger. Så långsamt kör. Ja, fan vad långsamt. Nu tog jag spöket och fick ingenting. Men du måste vänta och kolla på skärmen så en annan har något. Jag såg ju att en hade en stjärna innan. Jag tryckte på spöket innan. Vi använde stjärnan direkt typ. Nej, men jag tryckte på spöket precis innan. Fan. Ska du inte göra? Nej. Jag skjuter den själv. Oh shit. Vad långsamt man kör. Oh shit, vad mycket skal. Oh shit, det skal överallt. Hela min vardag är förstörd. Kan få etta man bara. Stå still. Nej! Helvete vad det här. Jag åkte efter det hela dyren. Där ser jag. Åh. Fuck you. Ska du åka efter mig nu? Alla är på huvudet så här. Jag ska döda dig. Åh! Nej men! Bra du. Jag la ut en sån här fake och så är exakt nej! Den. Nej! Jag gjorde det! Nej! Jag skrev in i mitt skap. Nej! Jag körde på en fake! Varför? Jag är bomb nu! Men skojar du? Jävlar! Fan, jag hade inte skalat. Ja, just man blir en bomb bara. Ska du hämnas nu ändå då? Jag ska hämnas min död. Oh shit. Nej, tog du den? Nej! Vad är det nära med? Du kör Anton. Anton! Andreas. Anton. What the fuck? Och efter mig hela tiden. Sluta åka efter mig. För helvete. Sömmet du har sådana grejer som inte kan. Wow. Vad fan kul. Du gjorde en fälla. Oh yeah. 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 Vad säger du? Det kom en bakom mig så skötte jag rött skal och så, och bara för han var bakom mig så åkte du in i mig igen. Och sen kom du när jag låg still så här och bara kör igen. Och sen har han snickat. Ja, det gud, såg jag. Följ efter dig. Yeah. Nej, fan, det var inte jag. Jag gillar det när jag väntar på redentören. Det var peppra med tre ganska. Så jävla gött var det. Nej! Yes! Oh! Du åkte ju rakt igenom det, Andreas. Ja, jag har lagt skal på det eller någonting. Ja, oh, fan. Yes. Hur dodger du dig, Klas? Hur är det möjligt? Wow! Vad gör ni? Oh, shit. Men aldrig efter mig, eller? Oh, shit. Är ni här? Åh, oh, jävlar! Alla är på samma ställe. Vad fan, ta den då. Nu kör då.
fan vad tusen man har. Nej, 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 nej. Åh! Oh. Vad fan. Ja, nej. Bananskal, det känns så dumt. Vad fan var det? Förlorade jag för det. Vad tog jag in nu? Oj. Har du förlorat en ballong på bananskal? Jo, det gör man. Men det känns så dumt att förlora det på bananskal. Vem ska jag skjuta den på? Va? Jag flyger skal överallt. Kan inte fan inte... Står du och kampar här uppe? Ah! Revenge ska fan på. Du tror att du är säker? Åh, oh, fuck! Jag ska rinna mig i vägen. Jag har inte skjutat dig. Du kör inte döda mig förra gången. Det är klart, det var ju krig. Ja, du, ja, ja precis, det är krig. Nej! Du är ändå sen ändå, så. Här kommer jag in! Jo! Nej! Skulda sig. Hejdå! Fan, kan han göra bombsnubbla bananskal? Ah, du tog också. Ah, jag blev träffad av ett skal som en bomb. Ska du vägen? Är det du som är kvar eller? Åh nej! Ta den, ta den! Fan! Kanske jag kastar ut min... Är du också rör? Alla är rör. Är det bara jag och Evelyn kvar? Ja. Ja, jag är efter dig, det är klart. Fan, han är en jävla rött skan ju. Ja, vänta vad du... Jävla bananer. Det är helt tyst. Nej, jag kör på ett fucking bananskal! Alla tre ballonger kvar. Ofta. Ja. Det ser ju skit. Jag är grym. Jag glömde säga det. Jag är grym på det här. Den lilla bara kör runt och så ja. Hoppas att man upplever typ. Man kan ju fega och sitta typ i ett hörn eller någonting och skjuta dem. Fan alltså. Kommer jag döva på det. Jag fan åker och gömma mig typ. Wow, oh, jävlar vad när jag åker ner. Jävlar! Kom det en del skål eller? Ofta är det, du nuddade mitt skal, Nicky, någon av dem. Du bara nuddade mig så du åkte från... Jag fastnade i en vägg. Jag fastnade i en vägg. Åh, vet du det att jag kan? Nej, det får du inte göra. Värsta dryg. Jag fastnade. Men och ifrån, du kan bara köra ifrån. Nej, men jag kunde ju inte köra därifrån. Jag har fastnat. Fattar du inte vad det betyder? Ja, men du kör ju därifrån. Alltså, det går ju. Jag fastnade exakt på samma sätt och jag körde därifrån. Jag kunde inte bara köra. Jag var tvungen att stå och typ gasa i liksom... Typ. 30 sekunder innan någon ja, men du var ändå liksom köra. Ja, men det är liksom, i den här spelar det ju roll om man sätter fast eller inte. Då kan ni ju bara ställa dig bakom mig och bara skjuta. Åh, oh, vi är i varann! Hur fan, vi alla är sån nu! Så sköter jag mig. Det är du, Adam. Jag ska kolla vart ni är någonstans. What, varför kan inte jag gasa? Ja, men... Fan, jag fick min grej alltså. Vänner ni håll nu? What the fuck? Åh! Jag åkte till alla. Alla! Alla är bara vad går. Vad en hade typ så här grej samtidigt. Fan, vilken stjärnor det var. Åh! Nej! Fan. Du fuckar mig. Vad fan var det en fake bomb där? Och en vanlig bomb. Oh. Kom då Marcus, kom då.
kom då. Du kan komma. Jag försöker. Ja, men så var det fake bomb. Ja, du har sett. Jag kastade 5 miljoner bomber på den. Så har du en bomb som har som man ska. Men du vet inte använda den, va? Jag vet inte. För jag kan inte använda min. Jo, jag kan. Kan du? Nej. Hur kan du göra det? Jag kan inte använda min. Jag kan inte använda min. Alltså jag kan inte använda ifall jag fick det efteråt. Men jag kan använda ifall jag hade det när jag rum. Bara bakom rumpan liksom. Ja. Eller om det är tre stycken som scrollar. Den här hatar jag, för här kommer falla ut. Nej, ja, fan. Det är så fan. Nej, börja direkt. Wow. Nej, och jävlar, man kan falla igenom den mitten också. Ja, man faller igenom den. Fast man hoppar över i mitten typ om man har fort. Ja, man faller igenom den. Au! Oj, sköt bara skål. Ja, man ska du. Jag har så här dödlig doppe från min doppa. Fan, men jag dö... Om det dukt alla på ett... Jag fick... Jag tog... Fan, jag är borta. Jag tog... Jag tog... Jag tog. Ja, vad är det då? Jag tränar igen som en bomb. Jävla länge har jag inte falla. Nej! Kom igen då! Vad fan? Du är så nära. Vad är det du? Men vad fan dåligt. Aj, vad fan gör? Där nere, okej. Ja, stäng ner. Vad är krysset? Nu ser jag. Vad är krysset? Nej, men okej, så vi avslutar. Så tack så mycket till Nicke som har kommit hit och Andrea som har kommit hit och Evelyn som bor här. Hon som stannar kvar. Ja, och... ja, vi hörs i nästa video. Så nästa spelkväll. Who's a good boy? Ha det så bra. Hej då. Hej då. Hej då. Hej då.